Oavsett om vi tänker på det eller inte så går vi alltid omkring i historien. Den öppnar hisnande tidsdjup till förflutna verkligheter och spännande berättelser. Men historien kan också lära oss en hel del om varför världen ser ut som den gör idag. Och den kan också få oss att greppa och förstå framtiden. Historien finns överallt omkring oss. Spåren finns under våra fötter, i våra väggar, i våra vanor och i saker som vi gör. Riksantikvarieämbetet arbetar med just sådana historiska spår. Allt det som människorna som har levt före oss har lämnat efter sig och som berättar om deras tid. Vi ansvarar för frågor om kulturmiljöer, kulturlandskap, kulturföremål och museer. I dagarna börjar Sveriges Television sända sin nya serie Sveriges historia. Som Sveriges nationella kulturarvsmyndighet ser vi verkligen fram emot den serien. Och vi vill samtidigt passa på att tipsa alla er som inspireras av serien hur ni själva kan utforska historien. För det finns väldigt mycket att upptäcka. Ett första tips är vår söktjänst Fornsök. Här finns det information om alla fornlämningar och kulturhistoriska platser i Sverige. Och eftersom det utgår från en karta så är det lätt att hitta vart man än befinner sig i landet. Står jag på baksidan till Riksantikvarieämbetet precis vid ingången till Historiska museet. Då. Här kan vi klicka och se vad vi hittar här. Begravningsplats. Uppgifter om pestgravar som har hittats i området. Om jag skulle anta så kan det vara från den sista stora pestepidemin som plågade Stockholm i början av 1700-talet. Det kan ju kännas avlägset nu 2023 när man står här, men ändå så pass nära, bara några hundra år bort på precis den här platsen. Historien är både spännande, fascinerande och omskakande på samma gång. Vi på Riksantikvarieämbetet hoppas att ni också tar er tid att utforska alla de spännande historiska spåren som finns runt omkring alla oss. Att ni gläntar på dörrar till förflutna världar och upptäcker allt det spännande och fascinerande som finns där. Stort lycka till med det utforskandet!